Jakob Johansson, första riktiga landskampen, för att säga så. Hur var den? Tuff match såklart. Just nu är vi såklart besvikna, men jag tycker att vi gör en bra match. Vi följer vår matchplan. Vad ska man säga? Vi tappade lite i andra halvlek, men jag tycker ändå att sätter vi 90 minuter så följer vi matchplan till 100%. Om vi ser något kring det då, det är ju såklart sjukt speciellt att spela sin så att säga, tävlingsdebut på Stade France. Var du nervös? Hur var känslan? Ja, det är klart att det är lite pyrigt, men jag tycker ändå att jag kommer in i känslan att det är en fotbollsmatch som ska spelas, så det är klart att det är lite yttre faktorer som man kanske inte riktigt är van vid, men ändå försöker ändå hålla ett lugn och jag tycker ändå att jag lyckas ganska bra med det. Så det är klart att det var lite pyrigt, men inte överdrivet på något sätt. Många här har pratat om att prestationen i sig gav hopp och kanske någonstans var viktigare än resultatet, om det nu kan vara det. Kan du förstå det resonemanget? Jo, det kan jag väl förstå på ett sätt. När vi tittar på matchen sen i efterhand så finns det säkert många saker vi kan ta med oss till framtida matcher. Men just nu känns det ju såklart som en stor besvikelse. Utifrån hur matchen såg ut så är vi just nu besvikna att vi ändå inte lyckades få med oss mer. Eller få med oss någonting resultatmässigt. Det kändes som att vi inte var långt bort. Hur var det att spela mot Paul Pogba till exempel? Ja, det är en fantastiskt duktig fotbollsspelare. Och stor. Ja, verkligen. Men när man är där mitt under matchen så måste jag säga att just då, där och då, så funderar man inte så mycket på det. Eller jag funderar inte så mycket på det. Utan det är en match som alla andra, och det är klart att det är väldigt duktiga fotbollsspelare vi möter. Men det är 11 mot 11 och en vanlig match. Och det har man ju spelat många tidigare. Har du kommit hit för att stanna? Är det känslan? Det får du fråga igen. Ja, men nu följer jag dig. Jag hoppas naturligtvis. Det är väldigt kul att ha fått chansen, och det är klart att jag hoppas på fler tillfällen, men det är någonstans utanför min makt. Jag förstår. Alla kallar.